Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Hallå, hallå allesammans och hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Nyhetsveckan, idag med nummer 209. Jag heter som vanligt Ingrid Karlqvist och med mig som vanligt Maria Selander. Allt är som vanligt Ingrid, det är härligt. Ja visst är det skönt. Mm. Du, idag heter ju programmet Svantessons nådiga lunta. Vad är en nådig lunta för någonting? Ja, vad är en nådig lunta? Det är någonting som just finansministrar brukar konka runt på. Eller förr konkade de runt på. Nu är det väl på någon slags USB-drive eller liknande. Hur var etymologin nu då, Ingrid? Jo, alltså det är ju budgetpropositionen som avses med nådiga luntan. Och som sagt, förr så kom de bärande på den i flera kilo tung sak. Men det kommer alltså från början från att det hette Kunglig Majestäts nådiga statsverksproposition. Det var den något långa och krångliga titeln på budgetpropositionen. Och sen så gjorde man om detta till nådiga lunta. För lunta är ju en tjock trave dokument. Så jag tycker det är lite gulligt att budgetpropositionen kallas nådiga luntan. Och vi ska då, som ni förstår, tala om nya finansministern Elisabeth Svantessons nådiga lunta och vad den innehåller. Den nya budgeten har ju mottagits med ganska mycket surmagade klagomål, men vi tycker väl att det finns bra saker där också kanske, eller? Ja, och framförallt så är det ju sådana tider att man kan inte slänga på en massa skattesänkningar och satsningar hit och dit. Här gäller det att hålla i finanserna, vilket jag är ganska säker på att Magdalena Andersson håller med om. Ja, vilket inte hindrar henne och hennes parti från att bröla högljutt. Nej. Sen så ska vi också nämna Kristerssons Turkiet-äventyr. Han har ju varit och hälsat på Erdogan och lovat lite mer godis till Turkiet, kan man väl säga. Fjätskat för Erdogan, som en del tycker om. Men vad ska Sverige göra i det här läget? Om man vill komma in i NATO, alltså. Nej, precis. Vilket ju vi inte tycker att man ska. Men nu är det ju som det är. Och jag kan berätta lite fågelkvitter med anledning av det. Och så har vi en valpannkaka. Det är ju då det amerikanska mellanårsvalet som blev något av en pannkaka. Inte alls den stora röda tsunamivåg. Alltså röd som i republikanerna. Inte allt, det hade talats om röd våg, röd tsunami och det bidde bara en liten krusning, kan man säga. Ja, precis. Ja. Men det är inte över än, så att vi har en del intressanta nyheter. Och då ska vi också säga att idag är det torsdag den 10 november. Och om ni tycker att det är lite konstigt att det är flera som har skickat donationer med grattishälsningar, så beror det på att jag fyllde år igår som den ärkeskorpion jag är. Grattis i efterskott, Ingrid. Ja, jag grattade ju dig igår också. Jag höll på att glömma det, men jag räddade upp situationen i sista stund. Ja. Du, och så har vi några platina sponsorer. Vi har Anonym CE. Och så har vi Jan 85. Ja, det är så att jag fick ett brev med en liten fin peng i. Hem till mig alltså. Ja. Och då skrev han Jan 85. Jag vet inte om det betyder att han är 85 år eller att han är född 85. Nej. Det kan du gärna höra av dig och berätta, Jan. Men han skrev att han... Skickar man pappersbrev så är man nog inte född 85, tror jag. Nej, jag tror inte heller det. Ja. Men han skrev att han bor på Möllan mitt i Smeten. Och då tänkte jag, oj, om du är en sån gammal farbror så borde du kanske flytta.
Men tack så hjärtligt, Jan. Och så har vi C. Hobom som fortsätter att stötta oss och skriver Rock on Girls. Sofie B skriver just grattis. Margareta T skriver gåva. Och så har vi Media Link, månadens Media Link skörd. Som blir en ganska hygglig slant. Och så har vi vår kära vän Gabor som har skickat en jättefin slant och skriver tack Ingrid och Maria. Tack själv käre, käre Gabor för allt. Och vi tänker på dig och ber för dig. Mm. Det gör vi. Gabor är lite krasslig tyvärr. Jag vill också rikta ett tack till den man som kom fram till mig på ICA Maxis parkering här i Trelleborg häromdagen. Jag kanske agerade lite konstigt, insåg jag i efterhand, för att jag blev så himla ställd när det kom fram en okänd man och närmade sig. Så man är ju alltid lite så här, vad är det nu? Så liksom. Men han ville bara tacka för programmet, och han och hans fru lyssnar varje vecka, sa han. Och han har också köpt ett vattenfilter. Så att jag ber om ursäkt om jag agerade lite konstigt och inte tog det i hand och sådär. För jag blev, man förväntar sig inte att lyssnare ska komma fram på ICA Maxis parkering. Nej, och du är inte riktigt van vid det heller. Nej. Jag du är med det händer ju inte ofta, men det händer ju med jämna mellanrum att folk känner igen mig och kommer fram och hälsar, oftast väldigt glatt. Och det är alltid lika roligt, vill jag då också säga, att dra er aldrig för att komma fram och hälsa om ni får syn på oss, för det tycker vi är underbart trevligt. Och om ni vill stötta oss, gå in på ingridomaria.se och använd bankgiro, Swish, Donorbox eller Medialink. Knapp så kan vi fortsätta med vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete ett tag till? Ja, det vill vi ju säga, Anna. Vi brinner ju för detta, för vårt land och för er och för oss och alla våra möjligheter i framtiden. Nu ska vi då prata om Kristerssons Turkiet-äventyr. Och han åkte ju då dit ner för att träffa Erdogan. För att Erdogan har ju varit mycket missnöjd med hur Sverige uppfyller det här trepartsavtalet. Sverige, Finland och Turkiet. Och det är ju mystiskt. Alltså, för jag menar, det var ju SOS-regeringen som skrev på avtalet, men de hade väl aldrig för avsikt att skicka ut kurder till Turkiet. Jag vet inte hur de hade tänkt att de skulle krångla sig ur det. Nej, de var ju helt bundna av sin deal de hade gjort med Amineh Kakabaveh, den kurdiska före detta YPG eller YPJ-soldaten, vilket det nu var. Men de kanske tänkte att men efter valet så åker hon ut, för hon satt ju som vilde. Hon har blivit utesluten av Vänsterpartiet, så då försvinner hon och då behöver vi inte upprätthålla något avtal med henne längre. Nej, så kan det ju ha varit. Men i alla fall så har ju nu Kristersson fått det här i sitt knä. Och han säger då själv att han tyckte att det var ett produktivt möte. Och han lovade Turkiet att Sverige kommer att leva upp till samtliga åtaganden gentemot Turkiet. Det får vi väl se. Vi vet ju redan att SOS-regeringen har, alltså en del av de kurderna som Turkiet ville ha ut, de har då redan försvunnit, fått nya identiteter, getts en biljett till ett annat land där de kan leva. Så jag vet inte hur många som finns kvar. Men då frågade jag fåglarna, vad händer egentligen? Alltså, är de glada nu, liksom turkarna då? Ja, de är glada över att regeringen tar avstånd från de här kurdiska grupperna. Nu som Kakabaveh såg till, fick en massa pengar, de ser det som ett steg på vägen. Men Turkiet vill sätta ett stopp för penningflödet via Sverige till de här kurdiska organisationerna. Och sen ska man ha ett möte i Stockholm, och det ser man fram emot och hoppas då att få det man vill ha. Sen har USA indirekt erbjudit sig att ta över vissa personer som Turkiet ville ha utvisade. Så kan Sverige säga, ja tyvärr, det är inte vårt problem, ni får snacka med USA. Och detta har då retat upp turkarna och inte gynnat deras förhållande till USA. Men så finns det, och det här är en lite intressant detalj, det finns vissa turkiska intressen som vill köpa JAS-plan, alltså våra svenska JAS-plan. Och detta skulle ju då blidka båda sidorna när det gäller diplomatiska förhållanden. Men det skulle ju reta USA till vansinne, för de vill ju sälja sina plan till Turkiet.
Ja, alltså det var lite märkligt på den här presskonferensen som Erdogan och Kristersson höll då efter mötet. Då sa de alla de här sakerna att ja, oh, det var bra samtal, det var produktivt och sådär och lite artighetsfraser, även om Erdogan redan då sa att han hoppades på mer resultat på nästa möte. Men sen så helt plötsligt så blurtar Erdogan ur sig ett namn på en journalist. Då en Bülent Kenes, tror jag man uttalar det, som tydligen är boende i Sverige. Och det ska ju då vara någon slags turkisk dissidentjournalist. Han var chefredaktör för den engelskspråkiga tidningen Zaman, som turkiska staten slog ner på efter kuppförsöket i landet 2016. Och så vidare. Så jag vet inte om han anklagas för att tillhöra den här Gülen-rörelsen eller vad det handlar om. Men det är ju flera journalistorganisationer då som har alltså protesterat å det grövsta. Svenska Journalistförbundet fördömer Turkiets krav på att lämna ut exiljournalister. De journalister som jagas av Erdogan i Sverige måste skyddas av svenska myndigheter. Sverige måste sluta låtsas att de krav som Turkiet lägger fram i förhandlingarna vilar på demokratiska grunder, säger då ordföranden Ulrika Hyllert. Och det kan ju hon mycket väl ha en poäng i, därför att Erdogan är ju ökänd för att slänga just journalister i fängelse. Så att Precis, och att han kallar honom terrorist gör inte honom omedelbart till en terrorist. Jag känner inte alls till den här journalisten, men jag tycker rent spontant naturligtvis inte att man ska skicka ut dissidentjournalister. nej, Så såklart jag inte. vet inte, jag vet inte. Alltså Erdogan, har han något annat i rockärmen, något S i rockärmen? För han tycks slänga fram nya krav hela tiden. Det verkar inte som om han vill att Sverige ska kunna leva upp till allting och släppa in oss. Alltså han är ju en, det har jag till och med sett på typ SVT-kommentatorer säga där, och då förstår man att det verkligen, alltså som aldrig skulle drista sig och säga någonting positivt om Erdogan. Sagt att han är en mästerlig förhandlare. Han är liksom ökänd eller känd för att köra över folk. Alltså han är väldigt listig i förhandlingar. Så att det kan mycket väl vara så som du säger, Ingrid, att han är ute efter någonting annat än det han redan har lagt på bordet. Det återstår att se, men det blir ju Kristerssons huvudvärk när de träffas i Stockholm och försöka få rätsida på det. Vi får se. Ja, det får vi göra. Du har ägnat stora delar av natten och morgonen att sätta dig in i det här amerikanska mellanårsvalet. Så jag tänker väl att jag släpper helt enkelt loss dig här. Take it away, Maria. Ja. Ja, nej, som sagt var så var det ju så att man, det talades om en röd våg och till och med en röd tsunami, och så blev det ju inte. Det brukar vara så i amerikanska mellanårsval att den sittande presidenten brukar få röster emot sig, så att säga. Alltså, det brukar nästan alltid vara så som antagligen the founding fathers hade tänkt sig, att kongressen tillhör en falang och presidenten en annan falang eller parti. Och eftersom Joe Biden är så himla dålig så hade ju alla trott, till och med demokraterna själva, att det skulle bli alltså en jordskredsseger i både representanthuset och i senaten för republikanerna. Men så blev det alltså inte. Nej, och en sak som ju kanske till en början verkar jättekonstig, men som vi nu tror att det ligger någonting i, att det visar sig att det kanske är Trumps fel. Vi läste ju en riktig sågning från New York Post där de listade hur han då hade kickat ut, det kan han ju inte göra, men det var människor som redan har suttit i senaten och som skulle upp för omval. Men nej, då slängde Trump in en som han hade då backade upp. Och detta var samtliga personer som då sa att ja, valet 2020 fuskades bort. Alltså att det var en viktig Trump fråga ville för ha dem. in, det var väl liksom Trump hans ville ha in sådana enda. människor och det lyckades. Han lyckades få väldigt många av sina kandidater valda som den som skulle vara Republikanernas kandidat. Men där sprack det. Där kom det inte längre. Det var flera av de här som han backade som gjorde jättedåliga val. Ja, därför att som New York Post formulerade saken då ska man veta att New York Post backade Trump 2020. Flera av de här kandidaterna som Trump endorsade
stöttade var ovalbara enligt New York Post. Det var rena stollar menade de på. Alltså det var folk som hade alla ni som har läst mina eliternas hemliga perversioner artiklar vet att jag inte håller för omöjligt att det försiggår en del konstiga saker bland eliten. Mm. Att de har kanske eventuellt för ritualer och sådana grejer för sig och vem vet om de dricker barnblod och jag vet inte, men man kan ha synpunkter på det. Men man kan ju inte som kandidat till amerikanska senaten gå ut och säga att Hillary Clinton dricker barnblod. Det borde ju de flesta normalbegåvade människor begripa. Ja, och sen, undrar jag om inte det här, jag tror ju fortfarande att de fuskade bort valet, absolut. Det kan inte finnas någon tvekan om det, och att det var det här med poströsterna som man kunde stoppa ner överallt. Och vi ska också komma ihåg att ett av de stora problemen med just USA och val, det är att de inte har en tillförlitlig folkbokföring. Så de vet egentligen inte vilka människor som bor i delstaten och som har rösträtt, och det är liksom grundproblemet. Och sen förvärrades det då genom den här covid-grejen, att man kunde lägga det på första bästa brevlåda ungefär hur många som helst. Absolut. Men kan det inte också vara så, Maria, att på något sätt så är amerikanerna trötta på detta? Det har prövats, det har kommit dokumentärfilmer, men det kommer ju aldrig upp. Och, alltså jag tror folk har tänker att vi får strunta i det nu. Nu får vi se fram emot detta valet och se nästa presidentval. Att det kanske låg de här kandidaterna i fartet, att de pratade om valfusk hela tiden. Det är jag övertygad om. Folk vill titta framåt nu. Och även om många kanske tänker att ja, det är fuskade säkert, så känner de bara, men jag bryr mig inte just nu. Nu vill jag liksom veta, vad har du att erbjuda framåt? Yeah. Och faktum är att det var en av grejerna som Katie Hopkins sa, som hon observerade nu när hon var på sin USA-turné. Jag hade sett många sådana här republikanska kandidater tala, att hon gillade inte det att så många av dem var negativa, och dels tjatade om valfusket, och sen var det något annat de hade hängt upp sig på också, om det var liksom att de bara stod och gnällde på Biden och så vidare, för hon var så här: nej, det är inte bra, om man ska ha ett positivt budskap, tala om för oss vad ni vill göra istället. Ja, inte vad alla andra gör fel. Precis. Mm. Så absolut, det kan ha blivit en backlash där mot de här kandidaterna, och sen Trump själv då, hans eget agerande, han har varit ute och liksom, han har hållit tal och han har antytt att han kanske ska kandidera igen, och nu ska han göra någon vad heter det? Något stort uttalande den 15:e, ja. Och sådär va, och liksom att på något sätt att han skäl så mycket av rampljuset. Jag menar, när han stöttade vår kompis We wish, J.D. Vance, på hans sista möte i Ohio. Så om jag uppfattade saken rätt så pratade Trump väldigt mycket om sig själv på det mötet. Han var ju där för att stötta J.D. Vance, men ändå så står han bara och babblar om sig själv. Mm. Så det här med hans enormt uppblåsta ego, det är inte alltid så bra. Det var bra i de situationerna när han tog sig an utmaningar utan att fatta hur omöjliga de var, om man säger så. Men sen kan man liksom hamna i ett läge där det överskuggar allting, och precis som du säger, jag tror att folk är trötta på honom nu också. Och tycker ja, att... det kan vara så, och jag undrar om det kommer något uttalande då den 15:e, någonting får han väl säga, men jag menar, han trodde ju nu att nu skulle det bli den här röda tsunamin, och nu skulle han lyftas fram som hjälten, det var tack vare hans kandidater som han nu sprang fram överallt och sådär. Så att jag vet inte riktigt hur han ska göra nu, men vi kan ju i alla fall, det är ju roligt för svenska medier, för att det finns ju ingen måtta på hur mycket Trumps fel detta var. Han har skrikit och gapat, han har skyllt på Melania, det var hennes fel, för hon gillade Dr. Oz, som ju då förlorade mot zombien Fetterman, vi kommer tillbaka till det sen. Men de är ju helt, det är liksom äntligen får de kasta skit på Donald Trump igen. Ska vi kolla på vad heter han? Rolf Porseryd sa. Ja, det gör vi. Här i studion, Rolf, god morgon. Ja, det blev inte den här röda vågen som opinionsundersökningarna hade förutspått. Nej, det blev inte det, och alla talade om att det var ekonomin, och enbart ekonomin skulle avgöra. Uppenbarligen så handlade det om
kvinnofrågan, abortfrågan, som det amerikanska folket, är värt att påpeka, måste man göra många gånger. I många år har 65-66% av de amerikanska väljarna varit för fri abort. Och det här valet visar att det gäller än idag. Det är till och med lite starkare stöd för abortfrågan i USA. Det har hjälpt till. Kanske demokratifrågan, som ju inte alla har tagit på allvar, har spelat en roll. Och det måste ha varit en stor besvikelse för Donald Trump, som ju natt när demokraten Fetterman vann i Pennsylvania mot tv-doktorn Oz, skyldig på sin fru. Det här är inte jag som har gjort, det här är Melanias fel. Donald Trump förnekar sig på något vis aldrig. Hur kunde det vara Melanias fel? Jo, hon hade sagt att han skulle, eller republikanerna skulle satsa på oss som kandidat, och det var ju fel. Ja, han gör aldrig fel. Desperat utspel. Ja, lite grann så. Men vad får det för konsekvenser nu, att det blir val? Ja, det är som Elisa var inne på. Det är tre delstater kvar. Att det blir omval i Georgia vet vi. Det kan bli som 2020, att det avgör hela saken. Det skulle ju kunna i den bästa världen för republikaner om de tar de två återstående i Arizona och i Nevada. Eller om republikanerna gör det, då är det ju så att säga klart. Ändå blir det inget avgörande för Georgia. Men allt talar för, eller mycket talar för ska vi säga, att Arizona vinner. Mark Kelly, den demokratiske för detta astronauten, även om det inte är klart. Och i Nevada ser utmanare republikanen ut att bli vinnare. Det är inte heller klart, det ska vi säga. Det är sannolikt att det blir så, och då avgör Georgia. Man pratar om det här bakslaget då för Donald Trump, men man pratar också om en framgång för Floridas guvernör. Och då pratar vi förstås om DeSantis, och att han kanske kommer att utmana Trump. Oerhört intressant. Han har ju boxats med Donald Trump ganska länge och går på en egen linje och är enormt populär och vann en stor seger. Och han kommer ju att kliva fram som ett oerhört viktigt namn inför kommande presidentval. Det är jag fullständigt övertygad om. Frågan är om det här var första lilla större knäcken för Donald Trump, om det vänder här och att många, vi har hört flera röster ute i USA om att nu är Donald Trumps tid kanske över, och pekar mot Florida och DeSantis som en yngre, modernare presidentkandidat som kan lämna sig hela det här fuskvalet som Donald Trump har fastnat vid. Och det, jag tror inte ens republikaner längre bland väljarna är så förtjusta i att titta bakåt på det. De vill se USA och USAs framtid på ett annat sätt. Ja, kan man nästan ge sig på en sån analys där, alltså Rolf, att den röda vågen som uteblev och nu kanske en efterträdare till Trump. Är republikanska partiet redo för det? Ja, det är en bra fråga. Donald Trump har ett oerhört stort inflytande fortfarande, och jag vet vad jag själv och många andra sa om Donald Trump när han skulle ställa upp till presidentvalet för 2016. Vi hade alla så att säga fel. Det är möjligt att han kommer tillbaka på något sätt. Han har ju valapparaten med sig, pengarna, de små pengarna från röstande runt om i landet, som han är oerhört stark med gräsrötterna, och det gör möjligen att han, eller möjligen det gör att han fortfarande förstås är en faktor. Men jag tror att det finns tydligare och tydligare krackeleringar i det republikanska partiet nu. Ja, han gör ju något av samma analys som vi här, även om de har lite svårt att hålla sig från gottandet. Ja. Så de gottar sig åt detta. Krackeleringar i det republikanska partiet. jag är mest chockad över hur tjusig Ron DeSantis och hans familj är. Han ser själv trevlig ut, och hustrun är ju rena filmstjärnan, och tre urgulliga barn där på scenen. Och DeSantis gjorde ju ett jordskredsval när han omvaldes då till Floridas guvernör, och även den sittande senatorn, republikanske Marco Rubio, gjorde också, det var helt galet, de vann så här 60-40, det var den typen av marginal. Mm. Va? Så att, Och då ska man säga det, till och med i sådana distrikt som tidigare har varit tryggt demokratiska, alltså det har liksom val efter val, något som heter Miami-Dade, det tog republikanerna nu. Så att, och då kan man säga så, DeSantis var ju inte stöttad av Trump.
Han har till och med kallat honom för Ron DeSantimonious. Alltså att han är skenhelig. Så för DeSantis och DeSantimonious. Därmed så sa Trump att han hade röstat på DeSantis. När han kom ut från vallokalen. Ja. Ja, men och du och jag har diskuterat lite grann sinsemellan. Vad kan det vara? Är det det att DeSantis, att han ser att här är en coming man som kanske kan utmana honom? Eller kan det vara det att de har olika uppfattningar i sprutfrågan? Mm. DeSantis, han var ju hela tiden mot det här med lockdowns och så. Och de har levt mycket, mycket friare i Florida än i någon annan delstat, tror jag. Och det har ju gått väldigt bra och Trump vägrar ju ta avstånd från sprutorna. Mm. Det kan mycket väl vara att igen Trumps gigantiska ego, han pallar inte med att Ron DeSantis har en sån star power. Mm. Jag menar Mike Pence, hans running mate förra valet var ju, han hade kunnat smälta in i tapeten. Alltså yeah. Det var ju ingen som såg honom överhuvudtaget. Så att det här som folk har pratat om, att om nu Trump skulle ställa upp 2024 så kunde Ron DeSantis ställa upp som vicepresidentkandidat. Jag tror inte Trump går med på det. Alltså, för att han är rädd att DeSantis helt skulle, vad heter det, överskugga honom. Alltså, yeah, överglänsa honom. Mm. Ja, precis. Å andra sidan så, det hade ju varit bra för landet, för om Trump kunde få 4 år till, och då kan han, då han vet exakt vad som måste göras. Det han inte vågade göra de första 4 åren för han ville bli omvald, nu blev han inte det. Och nu skulle han bli deras kandidat och vinna valet, så kan han bara sitta 4 år till, en period. Mm. Och om då DeSantis jobbar in sig som vicepresident, så kan han sitta 8 år sen, och 12 år med stabila republikaner hade gjort USA till ett betydligt bättre land än vad det är nu. Mm. Ja, visst, du har en poäng där, och det som framförallt som jag gärna vill återkomma till, som Trump gjorde, stora misstaget som han gjorde under sin presidenttid, var ju att han omgav sig med sådana totalt usla rådgivare. Ja. Men ja, vi får se nu, som sagt, Trump ska komma med ett stort avslöjande på tisdag, vi får se vad han säger, men ja, så som det, valresultatet blev här nu, så stärkte ju DeSantis sina aktier något kopiöst mycket. Och i och med då att Trump har rekommenderat en massa stollekandidater som inte vann, så sänkte han ju sina egna aktier. Men ska jag bara snabbt dra liksom läget i det viktigaste, för nu, det står ju väger. Ingenting är helt klart ännu. Det ser absolut ut som att republikanerna tar representanthuset. Mm. Det ser bra ut. Det verkar vara ganska klart. Men sen är det ju senatsracet, och där är det så att det finns 100 platser och varje delstat har 2 senatorer. Och de väljs då om enligt, de sitter på 6 år, så de väljs om liksom på någon slags rullande schema. Ja, omlott liksom. Omlott. Så att det är inte alla platserna, exakt, utan det är vartannat år så är det en tredjedel. Så att det går runt. Just precis så, ingen. Och som du nämnde innan, så vann zombien John Fetterman över Dr. Mehmet Oz i Pennsylvania, som jag anses vara en nyckelstat. Och det här var ju nog det nederlaget som sved mest av allt, därför att kan man inte vinna mot någon som faktiskt är hjärnskadad, då har man inte gjort ett bra val. Men förklaringen lär ju då vara att Fetterman innan han fick den här stroken var då populär och uppfattas som en man av folket, vilket han inte alls är, men han ser ju ut som en skummis med sina tatueringar och det här. Men han hade redan, och folk har alltså poströstat i alltså under jättelång tid. Så troligtvis var det så här att när väl den enda debatten mellan dem blev av, när Fetterman började med att säga godnatt, ja godnatt jord liksom, så påverkar inte det, för då var då rösterna redan inlämnade, och de har väl inte det systemet vi har, att man kan gå och liksom ändra sin röst på valdagen. Ja, jag vet inte, och det ska ju mycket till kanske för att folk ska göra det, jag vet inte. Men hur som helst, där försvann Pennsylvania tidigt, som vi nämnde också, tror jag, tidigare, och det är värt att nämna igen, vår kära vän, som jag vill kalla honom, J.D. Vance, han vann med bred marginal i Ohio, och det var ju jätteroligt. Det är ju anledningen till att vi tror att vi är vänner med J.D. Vance, är ju att vi har sett filmen om hans liv som bygger på hans bok, Hillbilly Elegy, som var så himla fantastisk. Om ni inte har sett den, så se den på Netflix. Och han höll ett väldigt rart, bra segertal. Han verkar ju väldigt genuin överhuvudtaget, och han
har ju förstahands erfarenhet av missbruk i familjen, som ni kan se i den här filmen Hillbilly Elegy, hans mamma. Och han nämnde det här med fentanyl, opioidkrisen i sitt segertal, vilket Tucker blev jublande glad över och tyckte så fantastiskt. Mm. En politiker som inte bara uppmärksammade utan dessutom i sitt segertal. Så det började bra där, och så sa han liksom att ja, och nu ska vi ska tänka på folket i Ohio och vi ska ta tag i det. Så det var himla kul att säga. Ja, det var ju en liten glädjeglimt där. Sen så har vi då, det är så konstigt, för att när jag kollar på den här kartan som Associated Press lägger ut. Mm, som vi har en länk till här, som heter ställningen just nu, om ni själva vill gå in sen och kolla på det. Precis, jag ska se om jag kan ta en skärmdump om den stämmer överens med det vi säger nu, för de live uppdaterar nämligen. Och då ger det vid handen, då säger Associated Press här, 31 av 35 platser är spikade. Du skulle ju innebära att 4 platser inte var klara då. Ja, och vi vet ju då att det blev så att säga dött lopp i Georgia. För där är det så att man måste ha minst 50%. Och det var det ingen av kandidaterna som fick. Även om den demokratiska kandidaten Raphael Warnock fick fler röster än Herschel Walker, republikanen. Så var det ändå, han fick inte ihop tillräckligt mycket. Så det kommer att bli omval där i början av december. Mm. Så där har vi en plats, va? Sen är det så att Alaska, har ni hört talas om någonting med Alaska i det här valet? Jag har inte hört ett knyst om att de skulle ha med någonting att göra. Där är det alltså, där är inte rösterna färdigräknade, men det kommer att bli en republikan, för det är två republikaner som är i topp mot varandra. Existerar inte demokratiska partiet i Alaska? Jo, de gör det, men de har så patetiskt lite röster, Ingrid. De här två kvinnorna som ställer upp mot varandra nu, det är då den sittande Murkowski mot Trumps kandidat Chewbacca. De två tillsammans har typ 90%. Åh, Jesus! Så vi kan väl säga att Alaska är ganska republikanskt. Ja, så kan man säga. Men, då ger detta vid handen att det är två delstater som är på riktigt i spel fortfarande. Mm. Och det är Arizona och det är Nevada. Och i Nevada så leder Adam Laxalt, republikanen, över Catherine Cortez Masto. Och i Arizona så leder demokraten Mark Kelly över Blake Masters. Och i Nevada så har man räknat 79%, i Arizona har man räknat 70%. Och varför de är så fruktansvärt saktfärdiga i Arizona, det får gärna Jenny som bor där eller någon annan människa gärna upplysa mig om. Därför att Florida, som är, du vet, 10 gånger så stort, de räknade på några timmar. Ja, det är helt obegripligt. Alltså, varför står de och stampar på 70%? Och det var även mycket problem med de här rösträkningsmaskinerna igen i just Arizona, precis som det var i presidentvalet. Och där är ju också hon, som vi sa, vår favorit, Carrie Lake. Men hon var ju inte uppe för senatsval, utan hon vill bli guvernör i Arizona. Mm. Och vad jag förstår är stämningen ytterst jämn där. Men hon och hennes gäng räknar med att nu, poströsterna är redan räknade. Men nu kommer majoriteten av de resterande rösterna att tillfalla Carrie Lake. Vi får väl se hur det går. Vi får se. Det är fruktansvärt jämnt mellan henne och den demokratiska kandidaten. Det skiljer 0,6 procentenheter just nu i sändande stund. Så att hon har ju nog en chans, det tror jag. Men okej, vad händer då, Ingrid, om det utfaller så som det ser ut nu? Ja. Då kommer följande hända. Och sen är det en annan grej jag måste berätta för er också, som är så jäkla förvirrande. Vänta lite. Nu fick jag... Oh, så. Det är ju det här då. Ni har säkert sett att det kastas omkring så här. Nu är det 48, 48, 49, 49. Och så stämmer liksom inte siffrorna ihop riktigt. Om vi kollar igen på den här Associated Press tavla, liksom grafik, så står det 46 till demokraterna och 48 till GOP, alltså republikanerna. Mm. Ja, men det stämmer ju inte om det bara är 4 platser som är i spel och det ska vara 100 totalt. Ja, men det beror på att det finns två oberoende kandidater. Det är Bernie Sanders och någon annan lirare. Men de räknas till den demokratiska partigruppen.
Så egentligen ska det stå 48-48 här på denna. Och då är det alltså 4 senatorer kvar som allting handlar om. Och om då republikanerna får 51 eller till och med 52, då har de ju tagit kontrollen över senaten. Och just nu så är det ju 50-50 med Kamala Harris då som utslagsröst. Det är ju därför demokraterna styr såväl senaten som representanthuset. Precis, exakt. Så att vi får se, man kan hålla på med olika spelteorier här hur det är, men det är ingenting är klart ännu. Men den stora besvikelsen var ju då att man hade räknat med att republikanerna bara skulle göra rent hus här överallt i princip. Men jag tänkte vi ska kolla lite grann på ett klipp med Tucker Carlson. Därför att som vi såg innan så Rolf Borseryd menar ju på att ja, det här resultatet det har med Trump att göra, det har med abortfrågan att göra. Och det har även varit mycket tjat på sociala medier om att det har varit kandidatkvaliteten. Och det var vi ju lite inne på då, apropå New York Post-artikel, att det var ju en del av som kanske inte borde ha ställt ut, så det kan ju ligga någonting i det också. Men Tucker menar på att det beror framförallt på en annan sak. So the question is, why did Republicans underperform last night? You're hearing a lot of people saying it was about abortion. Suburban ladies were mad about Roe. That's certainly plausible in some places, probably true. On the other hand, a number of resolutely pro-life Republicans thrived statewide. That would include Ron Johnson in Wisconsin, Brian Kemp in Georgia, Ted Budd in North Carolina, pro-lifers all. So abortion may have been a factor, but it's not the whole answer. Many others are saying that Donald Trump is the reason Republicans didn't do as well as they thought they would. That's a more complicated question. The truth is we can't really see the entire picture this early. Excuse us. I mean, the truth is Trump has always been a mixed blessing politically. The downsides are marbled in with the upsides, but in this case, he's certainly not the single cause of anything. Republicans last night suffered a fair amount of down ballot losses in races that had nothing to do with Trump. In Michigan, for example. So whether you like Trump or not, and many don't, and a lot do, it's a lot more complicated than just him. And then there's the most amusingly stupid explanation of all. Excuse us, all election talk. So bad candidates were the problem. And that's all over Twitter. All the Twitter pundits are telling you now, the candidates were subpar, and that was the problem. Candidate quality matters. Well, of course, strictly speaking, that is true. The quality of the candidate does matter, but at really how much does it matter? Well, let's see. Joe Biden got elected president 2 years ago from his basement. John Fetterman became a U.S. senator last night. Does anyone think John Fetterman was a quality candidate? Is that why he won? Because they had quality candidates on the left? Did the voters of Pennsylvania really want a brain-damaged candidate who's never had a real job? Did they think he was more impressive than the guy who spent his career doing heart transplants? Probably not. You got to give him credit for at least knowing who they were voting for, and they voted for John Fetterman. He won anyway. What does that tell you? It tells you that in some cases, candidate quality is not actually the most important thing. What is? Well, the mechanics of an election, they matter. In fact, they matter sometimes more than any individual running in the election. The way people vote makes a big difference to the outcome. And so, by the way, there's access to channels of communication. Why does that matter? Well, because you can say whatever you want, but if no one hears you, you're not really speaking. And that's the case for Republicans. So often, as of tonight, Republicans can communicate their message unencumbered on a single cable television channel and a handful of relatively low-trafficked websites. That's it. The rest of the American media amounts to a gigantic filter designed to distort what Republicans are saying. It's a campaign apparatus, and only the Democrats have it. Now, you can whine about that. Ooh, the media are liberal. But it's not about liberal or conservative, it's about winning elections. And Democrats can win because they have that. So if Republicans want to win elections too, they might spend some money to fix that, to achieve parity. So to restate, as of tonight, Democrats have far more control of the election machinery and almost total control of the American media, and Republicans don't. These are not ideological problems. It's not a question of who's right on the issues. That's settled, certainly in our mind, but probably in the minds of even people who would vote Republican if it occurred to them, but it doesn't because they don't know what they stand for. These are questions, again, not of who's right or who's wrong, but of who makes it into elected office, of who wields power. And many on the right don't seem to understand this at all. They don't care about the details.
2.5 years ago, the last administration and its Republican allies in Congress watched passively, seemingly in glassy-eyed sedation, as the Democratic Party used the pretext of COVID to rewrite election laws around the country in order to get its own candidates into office. They didn't do it by accident. They knew what they were doing. Last night, those laws, many of which are still in the books, paid off generously. John Fetterman bombed in his one public debate. You saw it. He humiliated himself. He made a mockery of the election. But it didn't matter by that point. Thanks to early voting, Fetterman's margin was already in the bank. Nearly 70% of Democrats had voted early in the Pennsylvania races. Only 20% of Republicans did. So, okay, it's over. But it doesn't need to be repeated. These are fixable problems. You can get your message out. You can force the other side, if you try hard enough, to agree on fair election rules. But you can't do any of that unless you acknowledge these problems exist. Ja, det är en mycket intressant analys att republikanerna kommer helt enkelt inte ut med sitt budskap. För de har bara en tv-kanal, nämligen Fox News, där Tucker själv jobbar. Och några webbplatser som har ganska låg trafik. Alla de andra är ju demokratiska aktivister. Och det är ju likadant i USA naturligtvis som det är här i Sverige, att många boomers, alltså äldre människor, vad vi nu ska kalla dem, de tittar ju bara på mainstream media och konsumerar bara mainstream media, så att det kvittar ju då att liksom Alex Jones är jättestor på nätet och så vidare, precis som det i Sverige kvittar att Samnytt och Nyheter Idag har jättemycket trafik, därför att de kommer aldrig i närheten av dem ändå. Nej. En stor andel av befolkningen är helt omedvetna om att alternativ media finns. Det kan man liksom bara... Och de förstår inte heller hur manipulerade de blir av Sveriges Television exempelvis. Och TV4 för den delen. Därför att hade de lyssnat på oss så hade de kanske börjat titta mer kritiskt. Men de vet inte att vi finns, och därför så tror de att journalisterna är objektiva. Och de visar både för- och nackdelar med olika saker. Mm. Nej, så är det inte. Nej, precis. Och då menar ju tanken på att vill vi vinna några val i fortsättningen, så är det ju den biten vi ska ta tag i. Och detsamma gäller ju, nu lyckades ju den här tidigare regimen tillträda med en hårsmån. Men den sidan bör verkligen fundera på liksom hur... Och man sa också att nej, vi ska inte röra public service och så vidare. Alltså dels då inflödet av valboskap, men även medier, hur liksom hur man ska hantera det och göra spelplanen schysst. Ja. Det handlar inte om att gynna en sida. Nej, det handlar om att ta bort den orättvisa som finns, nämligen att journalisterna inte sköter sitt uppdrag objektivt och konsekvensneutralt. Helt riktigt, Ingrid. Och apropå Sverige så hoppar vi vidare till Sverige nu, tycker jag. Och Svantessons nådiga lunta. Ska vi ta och inleda med att kolla på ett klipp som jag kallar Bettan presenterar? Ja, det gör vi. Hej, jag heter Elisabeth Svantesson och jag är Sveriges finansminister. Idag presenterar jag regeringens höstbudget. Den läggs fram i ett tufft ekonomiskt läge. Sverige har hög inflation. Och vi är samtidigt på väg in i en lågkonjunktur. Just nu pressas många hushåll och företag. Det är höga priser på drivmedel, på el och på mat. Och vi går mot en bister vinter i ekonomin. Vi samarbetspartier, vi lägger idag en budget som prioriterar det allra viktigaste. Som kan vända den negativa utvecklingen. Samtidigt ser vi till att skapa handlingsutrymme ifall nedgången i ekonomin blir djupare än vad vi just nu ser framför oss. Och budgeten ska självklart inte spä på inflationen. Det är fem delar av innehållet som jag särskilt vill lyfta fram. För det första, med den här budgeten stöttar vi hushåll på ett ansvarsfullt sätt genom att sänka skatten på bränsle. Vi förlänger det förhöjda bostadsbidraget till barnfamiljer. Och vi höjer resavdraget så att det bättre motsvarar den faktiska kostnaden att köra bil till jobbet. Regeringen har också säkrat ett högkostnadsskydd. Det kommer gälla både för hushåll och företag och organisationer. Det kommer göra skillnad för många. För andra,
välfärden måste fungera. Därför tillför vi både generella och riktade statsbidrag. Det kan hjälpa till att korta vårdköerna, bekämpa psykisk ohälsa, vi vill motverka den ofrivilliga ensamheten och vi gör dessutom stora satsningar på skolan. För det tredje, Sverige behöver bli tryggt igen. Vi presenterar den största offensiven någonsin mot den organiserade brottsligheten. Stora satsningar på rättsväsende, särskilt fokus på polis, säkerhetspolis och kriminalvård. Men lika väl som vi stärker brottsbekämpningen så stärker vi också socialtjänstens arbete med det brottsförebyggande. Vi bygger ut föräldraskapsstödsprogram och mycket mer, för barn ska inte fastna i kriminella miljöer. Men tryggheten skyddas inte bara i Sverige. Att Ukraina kan försvara sig mot den ryska aggressionen är centralt för hela Europas säkerhet. Därför utökar regeringen det militära stödet till Ukraina samtidigt som det svenska militära försvaret också får resurser för att stärkas ytterligare. För det fjärde, Sverige ska ha en offensiv och ambitiös klimat- och miljöpolitik. Den här regeringen kommer att bygga vidare på en del bra satsningar från förra regeringen. Men vi ser också att det finns delar från den tidigare regeringen som har varit kontraproduktivt. Till exempel har kärnkraftsreaktorer lagts ner. Och det har lett oss till att det nu eldas med olja i Sverige för att man ska kunna försörja landet med el. Men nu tar vi de första stegen mot ny kärnkraft. Så kan vi få ner utsläppen, så kan vi elektrifiera. Och vi storsatsar på koldioxidinfångning och utbyggd laddinfrastruktur. För det femte, Sverige behöver också växa. Jobb och företag behöver bli fler. Och vi vill att Sverige ska vara ett land där innovativa företag både skapar jobb och tillväxt. Genom att fler också på så sätt kan få sitt första jobb ser vi till att fler kan arbeta och försörja sig själva. Vi kommer att jobba aktivt med att stärka arbetslinjen så att den som idag inte är självförsörjd kommer in på arbetsmarknaden. Regeringen är tydlig med att vi vill nu börja sätta Sverige på en ny kurs. Steg för steg påbörjas det arbetet och i den här budgeten som vi nu presenterar så stärker vi och prioriterar statens kärnuppgifter. Tack för att du har tittat. Jag tycker det var lite rart att hon började med att presentera sig. Jag heter Elisabeth Svantesson och är Sveriges statsminister. Ja. Finansminister. Ja, ja, ja. Statsover. Freud har slipt där, Inge. Absolut. Det var trevligt och det är väl bra i och med att hon är ny på sin post. Ja, men precis. Och jag tyckte att hon gick igenom de viktiga sakerna. För att jag menar, de flesta svenskar har inte lust att sätta sig in i hela den här budgeten, utan man vill ha huvuddragen. Och där fick ju hon presentera det hon tycker är det viktigaste, istället för att SVT ska göra det. Ja, men om vi ändå ska förlita oss på SVTs sammanfattning av den nya budgeten, så handlar det om reformer på 40,4 miljarder kronor, där omkring 35 miljarder går till nya satsningar. Det mest intressanta här, Ingrid, för vår del är väl kanske, nu har de ju inte tagit upp alla punkter, men rättsväsende och försvar, de trycker in alltså 1,43 miljarder i rättsväsendet. Utöka polismyndigheten, 10 000 poliser ska anställas, 300 miljoner till åklagarmyndigheten och Säpo och så vidare. Och sen är det då Sveriges försvarsanslag, och det är väl inte heller fel. Det som både du och jag direkt reagerar på är ju det här, okej, vi ska ge ännu mer pengar och vapen till Ukraina. Ja. Okej. Okay. Ja. Jag hade inte varit mer konstruktivt att försöka få till en fred där, men ja, ja. Ja, men det finns ju ingen som vågar vara den första som går ut och säger det. Alltså, hallå, detta är ju rena vansinnet. Vi kan inte fortsätta med detta proxykrig mot Ryssland. Nu får de ju säga, nej, men den politiker som gör det skulle begå självmord. Mm. Politiskt självmord. Så tyvärr är det ingen som kan, även om de kanske tycker det innerst inne. Mm.
Ja, vi har drygt 2 miljarder till vård och omsorg. Man ska utöka antalet vårdplatser, förbättra tillgången till primärvård på landsbygden. 0,21 miljarder i sjukpenningsnivå till följd av långa vårdköer. Ja. Ja, okej. Infrastruktur och landsbygd kommer man att satsa en del på. Vägnätet, ja, det behöver ju verkligen rustats upp. Klimat har ju varit en stötestening, för direkt när den här budgeten kom så började ju vänstersidan och framförallt Miljöpartiet, men även andra, bröla om att och det började ju redan med att de la ner miljödepartementet och gjorde om det till någon miljö och de bakade in det i någonting annat. Nu skulle de skita i klimatet och bla bla bla. Och jag tycker man kunde ana på Elisabeth Svantesson här att det är lite så här förtäckt kritik. En del grejer ni gjorde var bra, en del grejer var kontraproduktiva, och jag tror inte att den här regeringen kommer att strunta i miljön. Det är bara det att man har en annan ingång på vad som är bäst för miljön. Ja, och framförallt kärnkraften. Ja. Alltså det blir ju så stolligt när man lägger ner kärnkraft och sen börjar elda i oljekraftverk. Det är så dumt. Så men Märta Stenevi sa att det var oacceptabelt. Just. Ja, ja. Det som man kan konstatera då, det är att var får de här pengarna ifrån då? Jo, de sparar ju in då 7,3 miljarder på biståndet. Så det är ändå en hel del, även om hela budgeten var väl på 50 miljarder, alltså ju biståndsbudgeten sedan tidigare. Så att vi tycker att de kunde ha dragit ner med, men 7,3 miljarder är ändå en stor summa. Och så slopar man den här klimatbonusen på elbilar, och då står det att det är 2,99 miljarder. Men jag läste i en artikel idag, det var, om det var Expressen eller vem det var som hade, så gick det till när det var alltså Sverigedemokraternas förslag att man skulle bara hugga det direkt. Mm. Alltså att det är från och med imorgon liksom. Ja. Och då säger Oskar Sjöstedt att ja, men så här är det, vi fattade ju det, eller vi gick in i förhandlingarna med detta, därför att om man säger ja, vi gör dem en vecka eller om en månad, då kommer ju alla att springa, och så gör vi inte den besparingen som liksom tanken var. Så därför så gick det så snabbt, och då stod i den här artikeln att det var inte alls bara 3 miljarder kronor, utan det hade löpt på till upp till 7 miljarder om man hade behållit klimatbonusen eller fasat ut den på längre tid. Och jag menar, nu kostar ju bilarna, alltså de här elbilarna, de kostar ju inte mycket mer än en vanlig bil. Så varför ska de ha en massa bonus, alltså vi kör runt i Tesla? Men det här med plastpåseskatten då, det trodde vi ju att vi skulle bli av med det. Nu är det ju det att nu har det här transet pågått så länge, så nu har man ju vant sig vid att alltid ha med sig en påse när man handlar. Men det idiotiska med det, Ingrid, är ju att då köper man ju, alltså, det var det första jag tänkte när de införde det här med plastpåseskatten, som ju många tror var Miljöpartiet, men det var faktiskt Liberalerna som låg bakom det. Det var deras förslag från första början. Ja. Det första jag tänkte var att, men man använder ju de påsarna och slänga skräp i. Vad ska vi nu kasta skräp i? Mm. Jo, svaret blir sådana här plastpåsar på rulle. Mm. Och de är mycket mer miljöovänliga än de här vanliga gamla ICA-plastpåsarna. Men de är inte beskattade. Nej, det är jättedumt. Jag tror det helt enkelt var så här. Att här satt de då och tänkte, vi måste satsa på det. Vad kan vi spara in på? Tar vi bort plastpåseskatten, där ryker 6 miljarder. För det är tydligen det är inte så att alla... Så mycket. Ja, det var vad som, det har jag läst i alla fall, att det var så mycket. Så att jag tror att de fortfarande är emot den, men när de skulle få ihop budgeten så ville de inte bli av med 6 miljarder kronor bara för att göra den. Alltså, Oskar Sjöstedt, Sverigedemokraternas talesperson för, vad heter det, ekonomisk politiska talesperson, han säger här, berättar nyheter idag, att vi tog strid för andra frågor som vi bedömde var viktigare, och en förhandling handlar om att ge och ta. Och det kan ju ligga någonting i det, men det måste ju ha varit så då, Ingrid. Det är svårt att tolka detta på något annat sätt än att Liberalerna fortsätter att ta strid för sin... Ja, jag ska säga att jag hade väldigt fel. Det var inte 6 miljoner, det var 600, inte 6 miljarder, det var 600 miljoner. Ja, det var det jag tänkte. Ja. Det var ju ett sånt fiasko, sa man ju, med den här plastpåseskatten. Ja. Man fick inte ens in så mycket pengar som man hade hoppats. Nej, därför att de flesta har med sig egen kasse nu för tiden. Men då har vi fått rätt på det. 600 miljoner. Okej. Bra.
Mycket bra. Ja, som sagt, ge och ta. Och som, jag menar, oppositionen vore ju ingen opposition om de inte attackerade den här budgeten då. Vi ska lyssna på ett litet kort klipp om liksom, debatten om budgeten där Micke Damberg försöker sig på att gläfsa lite mot Svantesson. Ja. Under tisdagen presenterade regeringen sitt budgetförslag för 2023. En budget som finansminister Elisabeth Svantesson beskrev som återhållsam. Kritiken från oppositionen var som väntat hård med anklagelser om brustna vallöften. Så här lät den finansministern debatterade budgeten med Socialdemokraternas finanspolitiska talesperson Mikael Damberg i Studio 1. Politiker i den nuvarande regeringen och Sverigedemokraterna lovade väldigt mycket innan valet, och nu när man tvingas av verkligheten bedriva en ansvarsfull ekonomisk politik som inte ska spä på inflationen, då får man bryta väldigt mycket löften. Men att regeringens budget skulle svika de löften man gett innan valet höll inte finansministern med om, men framhöll samtidigt att samtliga vallöften inte gått att infria redan i mandatperiodens första budget. Nej, men det är ju underbart att höra att Socialdemokraterna längtar efter lite mer moderata vallöften. Men skämt åsido, i den här budgeten så gör vi ju väldigt mycket av det som vi lovade väljarna. Men allt finns ju självklart inte med i den första budgeten, särskilt inte i ett trångt ekonomiskt läge. Mikael Damberg saknade framförallt välfärdssatsningar och önskade större anslag för de mest ekonomiskt utsatta. I de här tuffa tiderna så krävs det tuffa prioriteringar, och då tycker jag att det är fel att prioritera att Elisabeth Svantesson och jag ska få en skattesänkning på 10 000 kronor, men man har inte råd att kompensera för sjukvården och skolan. Så jag tycker det är en felaktig prioritering, men vi kommer ju behöva använda de här 2 veckorna framöver för att utarbeta ett alternativ för att visa att det finns också andra sätt att hantera en konjunkturnedgång, en lågkonjunktur på ett klokt sätt som också fångar upp människor så de inte hamnar i arbetslöshet, men som också klarar välfärden. Elisabeth Svantesson menade dock att man inte glömt dem som nu drabbas av det försämrade ekonomiska läget och gav därför Mikael Damberg bakläxa. Rekommenderar Mikael Damberg att läsa hur fördelningsprofilen ser ut på den här budgeten. Det är mest till de som i de lägsta inkomstgrupperna, väldigt tydligt, och det är viktigt. Den här budgeten tar första viktiga steg att göra det som väljarna har gett oss mandat att göra. Stärka polis, rättsväsende, försvaret, se till nu att stötta hushåll och stärka välfärden. Vi kan inte lova allt till alla, vi gör det inte, men vi tar ansvar i en väldigt svår ekonomisk tid. Ja, jag tycker att hon gör det ganska bra faktiskt. Vi har ju alltid gillat henne och tyckt att hon är en skicklig politiker. Hon kan det här med ekonomi, hon är väl nationalekonom i botten. Och hon låter förtroendeingivande, och hon kan också skoja till det. Det är skönt att höra att Socialdemokraterna längtar efter fler moderata vallöften. För det är ju lite grann så här att om nu vi säger att de inte hade gjort en återhållsam budget, utan att de hade gjort som Liz Truss i England och föreslår massa jättelika skattesänkningar, och så fick hon gå efter drygt en månad på posten. Så då hade ju Susanna kritiserat en sönder och samman. Det här är ingen tid för skattesänkningar och så. Men så nu, de är nog inte rätt nöjda med den där budgeten, men så måste de måste ju också. Det är ju det oppositionspolitiker går ut på. Precis, det låter lite tillkämpat tycker jag när Damberg försöker vara kritisk där. Det känns lite som att här till det här nöd och tvungen måste ju säga något kritiskt därför att jag är i oppositionen här. Du och jag lyssnade ju på faktiskt en jätteintressant tagning från Thomas Ramberg. Nej, han heter Ramberg. Okej. Okay. Ja. Märkligt. Det heter ju inte samlag, Ingrid. Ja, vi går inte in på grammatiska reglerna, men Thomas Ramberg i alla fall, han är faktiskt konstaterad, både du och jag, en av få politiska kommentatorer, reportrar, you name it, på SR som vi gillar lite grann och tycker är bra. Och hans analys var intressant därför att han satte fingret på det här som du och jag har varit lite inne och tassat på, att det finns en inbyggd konflikt i den här tidergruppen. Det är ju då KD, L och M som är tydligt borgerliga partier, medan SD är ett sossarna 2,0. Precis, vi brukar säga att de är som gammaldags sossar, så som sossarna var fram till 1975 ungefär.
när de genomförde det här mångkultursbeslutet. Och de, så de är inte ett skattesänkarparti. Nej. Utan de vill ha en ganska hög skatt och se till att välfärdssamhället fungerar och så. Så att det är ju inte lika svårt som det var för den här rödgröna röran. Där man liksom sa, okej, vi för politik som vi hatar, men så att ni håller tyst. Så är det ju inte. Och det viktigaste är att de är överens om de för landet fullständigt livsavgörande frågorna, nämligen att få ner kriminaliteten och invandringen så lågt det bara går. Mm. Och sen får övriga saker komma lite pö om pö, tycker jag. Mm. Ja, absolut. Men det här gnisslet nu då initialt, det kommer ju dels från högerhåll då med sådana här Timbro-figurer och så, som tycker att vi ska typ inte betala några skatter överhuvudtaget och allting ska vara så libertarianskt och liksom helt så här, och man ska få lov att vara nekrofil och allt vad de nu tycker liksom. Och andra sidan då, sossefalangen aka SD, som precis som du säger vill ha en ganska omfattande välfärdsstat. Fast den ska ju bara gälla svenskar eller välintegrerade invandrare då. Ja, ja. Där vi lär säkert och då, ja, precis som Oskar Sjöstedt sa då innan, så man måste kompromissa, och jag hoppas att SD fortsätter hålla ögonen på deras kärnfråga, migrationen. Alltså migration, ja, och kriminalitet, de två sakerna. Det är det viktigaste, för att får vi ut en massa människor som inte borde vara i Sverige och sätter stopp för tillflödet, då behöver vi knappt bekymra oss om skatten längre, för då kommer då kommer vi kunna sänka den, för vi kommer ha bada i pengar, Maria. Ja, det känns så. Det känns absolut så. Ingrid, det är dags att knyta ihop vår torsdagssäck. Om man gillar det man ser och hör här idag, vad gör man då lämpligen? Jo, om man vill att vi ska kunna fortsätta vårt Sverigeredande opinionsbildande arbete, så gör man det genom att skänka slant till oss. Om man går in på ingridomaria.se, där hittar man swishnummer, bankironummer, donorboxen. Man får mycket gärna bli månadsgivare, och medialink-knappen. Och som vanligt är det jätteviktigt att ni delar vårt program, att ni berättar för vänner och bekanta om hur brukar du se Ingrid och Maria. Så ni kan ju titta tillsammans vid något tillfälle. Och om ni tittar på YouTube, tumma upp, prenumerera på kanalen och skriv kommentarer. Ju mer ni agerar, interagerar med oss, desto större chans är det att vi syns i flödet, och då får vi fler tittare och lyssnare. Så är det, Ingrid. Då önskar vi alla en trevlig helg, och hoppas att vi hörs och ses igen på måndag som vanligt. Och vi lämnar er med orden: Gud välsigne. Gud välsigne.